Då var det dags för lite grundläggande färglära och då tänkte jag att vi skulle måla lite med tempera, alltså vattenfärger som är en täckande variant. Och, men man vill ju inte gärna måla när de är så här smutsiga. Och hur gör man rent vattenfärg egentligen på bästa sätt? Jo, man ska absolut inte sätta dem under kranen och spola rent dem. Dels försvinner väldigt mycket färg, men dels så brukar de spricka och gå sönder. Och då går de inte särskilt bra att använda sen. Vill man göra rent dem på bästa sätt så tar man en fuktig svamp. Och så kan man gnugga av den så. Så blir den ren ganska enkelt. Snabbt och lätt fixat. Så. Egentligen så behöver man inte så många färger. Om man hade haft primär röd, primärgul och primärblå, alltså helt ren röd, blå och gul, så skulle man inte behöva någon lila. Tyvärr har inte vi någon perfekt röd här, utan den är orange-röd. Vilket gör att om jag försöker blanda lila med blå, röd och blå, så blir det liksom brun-lila. Och vill man ha en riktigt fin lila så behöver vi i det här fallet ha en lila också. Annars så ska man egentligen bara behöva röd, blå och gul för att kunna blanda lila, orange och grön. Och svart och vit för att göra nyanser ljust och mörkt. Jag tänkte börja med en enkel uppvärmningsövning. Att bara fylla i en enkel färgcirkel. Och då börjar jag med att ta gul här. Och för att få ordentligt med färg så gnuggar man runt ordentligt i. Inte för mycket vatten och inte för lite heller. Så man får en. Nu var det lite för lite vatten. Får jag knugga på lite mer. Man vill ju inte att det ska bli rinnigt och blaskigt. Vill ju ha stark och fin färg. Så, kul. För att göra rent penseln så doppar jag den i botten på burken. Sådär. Och sen så tar jag röd. Jag väljer att börja med de rena färgerna innan jag kör blandfärgerna. Gnugga på ordentligt. Som en stark och fin röd färg. Så. Och nu eftersom vi har lila här. Kan vi använda den. Lite blaskigt. Men okej. Okay. Ändå ganska färgstarkt. Blå. Har egentligen inte en perfekt grå heller, men blå. Men så. Då är det dags för lite blandningar. Och då gör jag så att jag börja med orange. Då blandar jag gul och röd. Så mellan gul och röd så har vi olika toner här av orange. Och gul-orange och röd-orange. Om jag tar mest gul och bara använder jättelite röd i här. Verkligen gnuggar upp ordentligt med gul färg. Får jag mest gul, men en gul-orange färg. Tar jag mer
röd i här. Så blir den ju starkare. Orange. Och så om jag tar ännu mera röd. Röd och orange där. Så. Nu behöver jag ju göra rent färgerna innan jag fortsätter. Då ska jag fortsätta med röd och lila blanda. Får jag någon vinröd eller en rödlila variant här. Och så kör jag och blandar. Nu ska vi ha blå och lila. För att få en blålila färg. Och så ska jag blanda blå och gul för att få grön. Då tar jag först bara lite blå i och mycket gul. Knäcker upp riktigt mycket gul här så vi får en gul-grön ton. Då tar jag lite mera blå. Så får jag en jämn och fin grön. Och så om jag blandar här i den blå med mest blå och lite gul så får vi en blågrön här. Där var färgcirkeln klar.